Genast du startar pekdatorn ser du ikonen för trådlösa nätet och batteriladdningen. Logga in. Och har du gjort det tidigare så kan du hitta ikonen här, annars väljer du Other User. Och här skriver du in ditt konto, förnamn.efternamn och loggar in med ditt eget lösenord. Om du är första gången inloggad så kan det ta en liten stund innan Windows har förberett ditt skrivbord. Här ser du till höger sökfunktionen. Där finns också delningsfunktionen och sedan enheter genom vilka du kan spela upp antingen video, ljud eller sen printa. Längst ner finns inställningarna och där ser du inställningarna för skärm, ljusstyrka, men också att du kan låsa bilden i horisontellt eller vertikalt läge. Du kan justera ljudstyrkan och här kan du också byta trådlösa nätet. Om du har problem med trådlösa nätet, du kanske ser en gul triangel, så kan du prova med att stänga ner det använda nätet och sen prova ansluta till det på nytt. Det kan lösa problemen. Om det inte hjälper så kan du prova med ett annat nät om ett sådant finns. Har inte det hjälpt så försök starta om pekdatorn på nytt. Här genom Restart. Vi ska gå in på OneDrive. Och den ikon du hittar här hör till det allmänna. Och här hittar du inte det dokument du skapat i skolans Vasastads OneDrive. Och för att få fram dem så ska du gå till apparna nedanför. Här kommer du att hitta OneDrive for Business. Och hittar du inte där ska du ladda ner det från Store. Då vi öppnar OneDrive for Business så ser vi alla våra filer som vi skapat via datorn, via vårt eget konto. Då vill jag kanske alltid öppna den här appen istället för den vanliga OneDrive. Så jag trycker, håller ner tills jag ser Customize. Och efter det här går jag till nedre kanten och väljer Pin to Start. Och då uppenbarar sig rutan här på startskärmen. Jag trycker håller ner den andra OneDrive och väljer Unpin. Då kommer den att försvinna därifrån. Och då kan jag flytta den nyare OneDrive där den äldre fanns. Jag ska ändra storleken på andra genom Resize. Och det här kan jag göra för alla appar. Då går vi till Store för att kika på andra appar. Och här kan du välja bland topplistade eller enligt kategorier. Och jag ska välja här produktivitet. Här finns en massa appar som jag kan bläddra. Och klickar jag på ett av dem så får jag mera information. Här ska jag kolla vad mindmappen är för någonting. Och den är gratis så jag väljer att installera. Det kommer att fråga om jag vill lägga information, men det vill jag inte. Jag använder tills vidare bara gratis appar och väljer Ask Me Later. Då appen är klar hittar jag den här nedanför i alfabetisk ordning och klickar för att öppna den. Det här är en ganska simpel app. Och vill jag ha mera egenskaper så får jag troligtvis betala för en full version. Du kan använda Office 365 också här, så vi öppnar Explorer.
Och igen, för att komma till din egen Office 365 så skriver vi i adressfältet outlook.com/edu.vasa.fi. Här har jag använt det tidigare så det finns förvalt. Nu har jag loggat in med mitt eget lösenord och därför hittar Explorer det och behöver inte fråga av mig det igen. Jag har kalendrar och allt annat, så jag går till OneDrive och här är de samma dokument vi hittar i OneDrive for Business. Jag väljer nytt och kan här skapa ett Office-dokument. Och då är det bara att börja skriva. Om mitt trådlösa tangentbord inte fungerar så kan du alltid pröva med att ta bort det och koppla in det på nytt. Här kan du gömma tangentbordet som finns på skärmen. Dokumentnamnet kan bytas genom att klicka på det och så skriver du bara det nya dokumentnamnet. Tillbaka till OneDrive kommer du genom att trycka på ditt namn. Du kan använda den fulla versionen av Outlook för att läsa din e-post. Det är bara att starta den och klicka vidare så hämtar Outlook all information som behövs. Det kommer att ta flera minuter så bli inte orolig fast du får lov att vänta. Den kommer att eventuellt fråga ditt lösenord några gånger. Det är bara att skriva in och låta installationen gå vidare. Och sen då det är klart är det bara att börja använda Outlook. Här ska vi ta en titt på en annan app som är hämtad från Store. Och det som den gör är att den bandar in ljudet då du pratar och den registrerar också den bild som du ritar här på skärmen. Och det här är ett ypperligt verktyg om du vill använda dig av flipped classroom-metoden. 5117 dividerat med 7. Och när du är klar så skapas ett videoklipp av det du gjort som kan spelas upp här i plattan. Du kan ladda upp videofilen till din OneDrive och dela det där eller ladda upp det på YouTube som en dold fil. Du har haft flera appar igång och du kan bläddra mellan dem genom att stryka fingret från vänster till höger. Om du vill stänga dem så ska du gå till det program du vill stänga och dra fingret uppifrån och ända ner. Startskärmen kan du inte stänga, den finns alltid aktivt. Så då går du vidare till nästa. Stänga det. Och sen då du försöker gå till nästa men ingenting händer vet du att du inte har öppna applikationer igång längre. Till sist stänger du din dator eller sätter den i viloläge genom inställningar, power och sleep.